Rob Kardashian medverkar inte längre i familjens dokusåpa. Men efter sin förlovning med Blac Chyna har han nu börjat spela in en spin-off-serie kring sitt bröllop och kommande förlossning. Det var i början av maj som paret bekräftade att de väntar barn. Men nu skriver Radar Online att inspelningarna avbrytits och att Rob vägrat bli filmad i flera veckor. Anledningen ska vara hans oro för att produktionen tär för mycket på förhållandet med fästmön. Kardashian-brodern ska tidigare ha tagit bort alla bilder på Blac Chyna från sina sociala medier. Han dök heller inte upp på sin syster Kylie Jenners födelsedagsfest förra veckan.